Det är trollholmen. Och det är fint. Nej, det där är fint. Men kolla här. Det följs med vatten under. Fram! Hej Tor! Fram! Hej Tor! Fram! Tjena!
Det gör jag. Jag tycker det räcker med två. Tor, vad gör du? Skit där nu. Tor, vad gör du? Men nu har vi med grillolja. Vilken tid ska ni åka till Kalix? Ja, men ska vi köpa ner grillen? Vilken tid ska vi åka till Kalix? Ja, vi åker. Nej. Jag tar en bild. Han tar det som att det busar, vet ni. Jag köpte ju en liten. Ja, den har vi använt upp till det grilla. Nej, jag gjorde den till såsen. Ska du göra såsen till Malin? Eller ska Mattias göra peppar? Vi gör om. Hepp! Woo! Oj. Vill jag gubbla igen? Ja, igen. Jag vill gubbla igen. Woo! Ja! Woo!
Hepp! Jag skulle dig! Åh, skulle dig! Åh, skulle dig! Åh, skulle ramla. Thank you.
Vad gör du, Tor? Ja, det kommer brinna bra. Ja. Jag vågar inte alltså. Det är så himla pinsamt. Får jag vara med? Det är jag på den. Alltså jag vågar inte. Jag är fel. Den åker nu när du vrider den. Den gör det. Den det jag ser den. Så. Har den åkt? Ja, nästan. Ta den nu. Okej. Har den tappat? Men kom igen nu gumman, dra ut den. Mamma, imorgon kommer det. Nej, den hänger ju, den står ju rakt ut. Ta den nu. Nej, du får inte sträcka ut den. Ah, jag vågar alltså inte. Efter 50 år. En puss. Det är en otvunnen. Ja, vilken puss. Nej, vet du. Jag slår ner. Jag är lite puss. Mattias, ta det. Nej, det där är mordhot. Då tar vi bort det och så får du en puss. Sluta. Nej. Ta det så bara. Så. Nej, du är dum på riktigt. Ställ fram den, Tim. Dra ut spad hela. Och ställ bara fram den. Ja, ja. Och lägg av. Vi har haft den en vecka så här. Lägg av! Skitless. Och en liten piss. En tyst.